Då var det dags för mig att visa några applikationer som jag använder på iPaden. Och det här klippet kommer då innehålla underhållningsappar som spel och lite annat smått och gott. Spel. När det kommer till spel så är det här ett spel jag fastnar för. Stäng av och på ljudet gör man här uppe. Och jag gillar inte ljudet på den här, så att jag väljer att stänga av den. Ljudet är i alla fall väldigt bra. Det fungerar super. Och så ska vi se här. Det här är då som Farmville för er som har suttit på Facebook och nördat som jag har gjort tidigare. Det som är bra med det här är att man slipper sitta hela tiden och trycka. Det mesta sker automatiskt. Vill man levla extra snabbt så kan man kolla till oftare. Men annars så sköter det sig själv. Vidare till någon annan applikation här, eller app. Vi ska se vad vi har. Första micka till. Kortspel. Nu vill den som inte jag vill, bara för att den ligger ner. Kortspel är inte riktigt min grej. Jag tycker det vinner aldrig på det. En annan rolig applikation är det här. Gillar man att spela? Nu, inte jag musikalisk alls. Vill man vara två och spela så är det bara att trycka så här. Så har man det mitt emot varandra. Jättekul att prova sig runt och så. Ett litet spel jag blev besatt av där ett tag var MW Bamboo. Så Me Want Bamboo. Och det är bara så pass enkelt att man ska bara... Jag förstår jag lite så jag vet vart det tar vägen. Du ska hoppa runt. Ska man inte dö. Kan flyga lite och såna där saker. Det gick inte så bra för mig. Brukar inte gå när man filmar vad man gör. En klassiker som alla älskade när de skaffade iPhone, vad jag vet. De jag har träffat i alla fall. Som har det. De älskade det här. Och när jag säger det här, då menar de här labyrintspelen. Jag vet inte om vissa av er är för unga eller om alla har sett dem. Men det finns alltså sådana här brädspel. Där man ska ha en kula och rulla den. Akta hålen. Och ja, man ska i alla fall komma hit ner. Slutligen. Här ser jag hur den tidigare gjort om ni undrar på det. Så där finns. Det är alltså bara några av dem. Applikationer jag använder. Jag tänkte lägga upp lite senare, allt eftersom. Och de flesta spelen finns ju till iPhone också. Så att även ni som inte har en iPad kan använda dem. Och än så länge så är det gratis applikationer. Om det kommer någon applikation jag använder som kostar så kommer jag säga till. Men det ser ni ju även när ni väljer att köpa dem. Om de är gratis eller inte. Om det är någon applikation ni använder och tycker det är jätterolig, skriv gärna det i kommentaren. Det är alltid kul att fylla på med nya applikationer och det finns så mycket så att det är svårt att hitta dem själv. Hoppas ni gillar klippet. Ha en fortsatt bra kväll.